ledare i Hillbo är Niklas Östlund, Robert Planeskog, Örjan Larsson och Nagge Hajo. Sen kan jag tala om för den lilla publik som vi har här att vi har ingen vanlig kiosk så att säga. Men vi har lite kaffe, vatten, läsk och någon chokladbit som går att köpa här framme vid kiosken. Så då kommer vi hälsa alla tittare välkomna. Hällbo IF mot Bergsjö. På Stenvallen i Hällbo. En fin dag för lite fotboll. Då är vi igång. Första inkastet för dagen blir Hällbos. Inkast för Bergsjö. Stop!
lite stökigt med uppkopplingen här, men jag hoppas att ni har överseende med det. Inkast Helbo. Snabbt inkast. Önska alla 24 tittare välkommen för denna fantastiska fotbollsdag. Matchens första hörna är Bergsjös hörna. Och vilken kanon! Rätt på täckande Helbo-försvarare. Kom igen nu! Thank you.
panik i Bergsjös försvar. Och inte att Helbo. Och vi spelar i 10 minuter. Och det står fortfarande 0-0. Hellebos inkast. Får Hellebo ett nytt försök. Kontringsläge för Bergsjö. Ska det förvaltas? Nej. Kast Helbo. Ja, bra, lägg på. Bra. Thank you.
han drar ju. Och där kommer första ostskivan upp. Hej, kommer dit. Finalmannen. Final. 17, 17. Då var han 12. 17 sen. 17, 30. In i oss. In i upp. Ja, bra. Bergman, kom fram nu. Det här är ju mitten. Sen då. Ja, där. Spelare Bergsjö fick alltså första gula kortet för dagen. Och förhoppningsvis det enda. På Stenvallen vill spela schysst och snällt. Inte mer. Nej, sluta. Nej, det är sant. Är det bara 14? Det var inte mycket. Kolla henne då. Kan du reda på den där eller? Låg här. Kör för dem! Inkast Helbo. Kastelbo. Det här var bra chans för Helbo. Kastelbo. Bra där, superbra!
tråd där. Ingen längre fram då eller? Ingen längre fram. Ingen längre fram. Fast där. Gå bara! Bra! Bra boys! Bra boys! Väljligen man. Bra. Nu kommer Bergsjö i ett kontringsläge. Som för dagen heter Patrik Kaller. Han heter så jämt, men Patrik Kaller. Hellebosmålet. Och den som vaktar nätet för Bergsjö är Gustav Norberg. Hög intressant frisparkläge på Bergsjö. Lite för lång och hög. Spelar man nu då? Spelar ni? Inkast Helbo. Vinkas Helbo. Vi är i matchminut nummer 23. 0-0 fortfarande. Nu kommer Bergsjö i en farlig chans. Här ser man. Vi hörna Helbo. Deras första hörna för dagen. Oj, det blir en kort variant. Skott på målen, där räknar vi med.
Snett inåt bakåt. Tyvärr. Utan någon lycka. Ett helt bra frisparkläge för Bergsjö. Olle Ek står för, ja, det ser ledet ut i bortre, va? Det får man ändå säga. Ska han hitta gluggen bakom Kallu? Men det satte Helbo stopp för. Bra slag i frispark. Nu kommer Helbo med matchens bästa chans hittills. Och den rullar in i mål! Nummer 12 i Helbo. Jonathan gjorde mål i matchminut nummer 28. 1-0 till Helbo. Är du Helbo-supporter så är det läge nu att trycka på gilla-knappen. För det där, det tycker vi om. Och det var hemmalaget som tar ledningen genom nummer 12, Jonathan Berger. Yeah.
ut för marken. Som rensas av Hellebo. Bra! Den är lång. Inkast för Hellebo. Offside, den. Inkas Bergsjö. Kom igen nu! Såja! Minut 37. 1-0 till Hellebo. Vi får se om det står sig till halvlek.
Oj, burgaveln. Stolpen. Inspark Hellbo. Inkasbergsjö. Får vi se ostskiva nummer två för dagen? Nej, nu håller han Håker där. Så. Framtidens spelare på Hellbo. Det ska börja till tid. Och där kom kläggan. Nästan i näven på bollgallret på Sten. Nära verkligheten här på Stenvallen. Bollar kommer flygandes. Och får vara med. Eller vara på alerten. Bra 14! Nu då, kom igen nu! Det är de duktig på. Inkas Bergsjö. Åja, bra! Bra! Thank you.
Bra! Fan, det är bra brytning av Bergsjö där. Så. Inkast Hellbo. Ja! Är det något tillägg? Är det något tillägg? Han hör inte. Nu spelar vi på tilläggstid. Där är väl säkert 2 minuter. Han är död på ena öra. Hellbo har 1-0. Nu blir det lite fika. Går och tar lite kaffe. Kanske en bullbit. Banan eller någonting sånt. Fika på. Så syns vi igen om en kvart ungefär då. Streamen kommer vara igång. För jag vet inte om jag kan knäppa av den och sen starta den. Så vi kör. Så, nu är det kaffe. Thank you.
Nu så är vi snart igång med andra halvlek. Hällbo 1, Bergsjö 0. Så. Då så. Som sagt, Hällbo 1. Bergsjö 0. Bra! Ja, farligt av Bergsjö. Kom igen nu! Bergsjö. Nu ligger de på. Mål, fast i fel mål, av Olle.
bollen är lös. Där kom han. Som Ted Gärdet då, så att säga. Satellit. Kom igen nu! Såja! Ja! Bra ingripande av målvakten. Kom igen, Helbo! Frispark, Helbo. Kom igen nu! Resultatet från första halvlek står så fortfarande 1-0 till Helbo. Bra! Hörna, Helbo. Bollen spel fort. Frislag Bergsjö. Frispark heter det, inte frislag. Rätt i famn. Frispark för Helbo. Läge för Bergsjö. Offside. Bra.
Inkast Hellbo. Lite snett. Kom igen grabbar! Ja bra, förlåt jag såg det. Det är bra att rätta mig. Ja, kör det då. Kom ihåg foten då. Bra, klockrent. Castelbo. Bra! Bra! Såja! Bra! Uff, vilken räddning! Amen utökar alltså till 2-0 i matchminut 56. Ska det komma en reducering? Nej. Bra! Bra! Bryter! Run rätt igenom. De har ju för jävla svårt att ta. Inkast Hellbo. Thank you.
hälsa eventuellt nya tittare välkommen. 2-0 till Hällbo. Bergsjö. Bergsjö, en ny chans med en frispark. Den lever. Nej. Kraft en bisaklet här vi gör på Stenvall. Det är absolut fint. Bergsjö. Bra! Såja! Spark Hellbom. Såja, bra! Kom igen! Bra! På bollen! Ja, det är helt rätt!
Cirkar på en offside. Enligt alla expertkommentatorer. En bra chans. Oj, vaket. Inkas Bergsjö. Ja, så ja! Bra! Inte med sig bollen helt perfekt där inte. Där! Kanten! Ja då. Bra försök. Inspark Helmo. Kämpa!
Nytt inkast för Bergsjö. Hörna. För Bergsjö. Och se vad kan bli av den. Det återstår ungefär 20 minuter kvar. Du har rätt, Målis. Fattas någon gubbe, tycker jag, när Bergsjö ska fram. Och där stod han rätt i alla fall. Har du död, vad kan du ha nu för att du fick det där målet för fan? Matchminut 74. Så reducerar Bergsjö. Med ett fint nick. Av Robin Collin. Var det som hade den fina pannan. Bra! Så då står alltså 2-1. Men det är drygt en kvart kvar av matchen. Det är
11 fick jag det. Ja. Då tror jag på dig för jag väntar nästa. Det här är Robin Kuhn. Robin Kuhn? Ja. Det är slut som det är närmare domen som ska tillbaka. Ja. Vad sa du? Robin Kuhn. Jag tror det. Ja. Ja. Ja! Det kom där en reducering från Bergsjö och målskytt nummer 11, Robin Collin. Gast Helbo. Kom igen Helbo! Frispark Helbo. Snabbt inkast. Kommer krossen? Nej. Bra! Toja! Se om de kan förvalta det. Där slår han den och rensat bort av Helbo. Vi är inne i match minut 80. Som jag har sagt har jag inte hela dagen kvar den här matchen.
snabba inkast som Hellbo hinner inte riktigt ställa upp sig. Det blir lite Hawaii när bollen kommer in. Strykare. Det är lag upp. Upp nera. Nu ska skjuta upp han. Hans på Hellbo. Ser de rätt på mera matcher. Jan Alba. Hörnaberg. Riktigt bra chans. Bra agerande av målvakten Patrik. Ja, nu då! Men han håller igen! Ja, det är rätt! Det är rätt! Helt rätt! Helt rätt. Mitt i nylle. Bryt. Han vinkar att han är okej. Riktig. Ångvält. Så ja. Den tar du. Bra. Så ja. Bra.
Oj. Bra! Åja! Bra! Bra! Frispark Bergsjö. Kast Hellbo. Till Hellbo. Vi spelar på övertid nu. Det behöver vara ett par minuter. Ja. Bra! Bra! Med skadan lite sånt här. Så ja. Eller han som fick bollen i Nylle. Bra! Nu är vi inne på övertid. Nu lyfter de upp hela laget. Till och med så keepern uppe. Och nu är målvakten inne i straffområdet. Bra! Nu är Hellbo snabb. Nu är målvakt. Vänta en smak. Kom igen nu Hellbo! Bra! Men vad fan han trycker i ytan här? Oj helvete! Vad fan han trycker i ytan här? Är det sista chansen, sista möjligheten att göra någonting, kvittera. Bra! Bra på! Ja! Ja, rigg på han! Så ja! Åh!
45 sekunder kvar. Nu hinner de med tista här. Bra! Såja! Bort med! Såja! Inkast Helbo. Lagom tempo Helbo! Kom igen nu! Kom igen! Såja! Bra! Sköt upp den! Bra! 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 Nu är vi klara för idag! Ja! Bra! Helbo vinner kampen med 2-1. Vi tackar er som har tittat, följt matchen. Hoppas att den var till belåtenhet. Nu avancerar Helbo några platser i tabellen vad det verkar. Tack vare segern. Så. Tack för idag. På återhörande.